Hej allihopa och välkomna till första avsnittet av Trust Me, I'm an Engineer. Här kommer vi som är några klyftiga ingenjörer från Linköpings universitet att visa er hur man löser de absolut vanligaste problemen som man kan stöta på i studentlivet. Först upp så ska jag själv visa er hur man pyntar upp och fräschar till våra vackra overaller som vi får. Och det ska vi göra genom att sy på märken. Så första regeln, vilket vi fick lära oss den hårda vägen, är att man syr inte med overallen på sig. Så det man gör är att man tar av sig overallen som så. Och sen sätter man sig ner vid ett bord. Här har vi nål och tråd. Vi har en sax. Och vi har våra fina overallsben här. Så. Sen väljer man ett vackert märke, så som detta. Det sätter man sedan på overallen, varpå man börjar sy. Så där. Då har vi klarat med vårt märke och våran overall är nu inte bara fin utan också precis lika användbar som den var förut. Oj då. Jag menar vi har gjort den extra speciell genom att dra stygnen genom hela byxbenet så att nu passar den bara oss själva. Så, nu ska vi gå vidare i programmet. Vi ska ta oss ut till garaget där min kollega ska visa er hur man tar hand om sina fordon. Nej men hej! Jag jobbar med den här cykeln just nu, det är ju väldigt viktigt som student. Vi har inte ofta råd med den där busskorten och allt det där. Den här cykeln har just problem med växelsystemet här. Jag håller på att lossa riktigt, men det går inte så bra med den här. Så vi får kolla i bruksanvisningen här. Den var ju franska, tyska, spansk. Här har vi. En skruvmejsel ska vi nog ha. Vi ser. Den eller den. Den här blir nog bättre, tror jag. Jävla maskinare! Goddagens till dagens matprogram. Idag ska vi lära oss hur man tillagar en rejäl studentmåltid. Och det gör man med den traditionella husmanskosten: makaroner, falukorv och falksalt. Då börjar vi med att ta en helt vanlig kastrull och så häller vi upp vattnet i den i lagom proportion angående till makaronerna. Så. Därefter så tar man lite salt och häller i här. Ska vi bara se hur mycket man ska ha. Det står 1/2 kryddmått. I alla fall. Därefter för vi över våra falukorvar in i stekpannan. Och precis som Mat-Tina så har jag förberett lite här, så ni behöver inte se mig hacka upp alltihop. Och kom ihåg, tvätta händerna alltid innan. Så går vi över till spisen. Då så, nu är det väldigt viktigt att man sätter på plattorna på rätt temperatur. Ungefär 12 grader brukar bli bra. Sen ett litet studenttips är att inte vänta tills vattnet kokar upp, utan redan nu hälla i makaronerna. Och som ni säkert har märkt till så är jag precis som Mat-Tina redan förberett med att ta hit makaronerna ur bild. Hur smart är inte det? Nu är det bara att vänta tills det blir varmt här. Och medan man väntar kan man gå och göra någonting annat.
Jävlar! Ja! Ibland kan det bli så att man råkar göra lite fel. Och... rätt slig i botten här. Och det brukar faktiskt vara ganska gott. Det bidrar till en extra kryddig smak. Tycker jag att det bör göra. Då... Sen lägger man tillbaks det i kastrullen. Och så lägger man i lite sån här helt vanlig hushållsolja, tror jag det är. Det är så. Och sen så tar man bara skeden här. Och så rör man om så det inte klumpar ihop sig. Och så är det redo att sen serveras tillsammans med falukorven. Så, då är det bara att servera makaronerna med falukorven här. Den riktigt smaskiga och goda falukorven. Ja, och sen för att lyxa till det så kan man lägga på lite persilja. Sådär. Och ja, då är det redo att servera sen nu. Så, då har det serverat här. Så trevligt det ser ut. Ja, det var allt för oss det här avsnittet av Trust Me, I'm an Engineer. Men vi kommer tillbaka igen i nästa avsnitt där vi tacklar de kanske lite intimare problemen som går att stöta på. Så länge tar jag och hugger in på våran fantastiska måltid från vår trevliga kock. Tills dess, så långt. Det smakar så skolmaten. Förlåt.